Den här filmen ska handla om opioider, en stor och viktig läkemedelsgrupp med en bred uppsättning indikationer. Jag tänkte öppna med ett patientfall. En äldre kvinna har akut opererats för Ilius med en laparotomi. Redan på OP är hon smärtstillad med 3 mg morfin intravenöst, men hon kommer inte till ro på post och har fortsatt smärta. Man går försiktigt fram och titrerar om doser med 3 mg morfin i taget, som ger kortvarig lindring. Efter den fjärde dosen så faller patienten snabbt i medvetande och andningsfrekvensen faller till 5 andetag per minut. Varför reagerar hon så här just på denna dosen, när det gick alldeles utmärkt med de tidigare? Den här filmen har som mål att förklara hur det kan gå till. Som jag visade i förra filmen så är det huvudsakliga målet för opioider receptorer i centrala nervsystemet. Och det är här de har en stor del av sin effekt. Men det finns även receptorer i bland annat perifera nervsystemet och magtarmkanalen som bidrar till både effekt och biverkningar. Lejonparten av effekten finns dock i CNS. Och det är koncentrationen av läkemedel här, som jag illustrerar med ett par sådana här klamrar, som har störst inverkan på läkemedelsvaret. Det som oftast driver in opioider i CNS är plasmakoncentrationen i blodet. Jag säger oftast, men inte alltid, eftersom vi ibland spetsar spinalbedövning med opioider och då sprutar vi in det direkt intratikalt på kaudanivå. Det enklaste sättet att uppnå den här koncentrationen i plasma är helt enkelt att spruta det intravenöst. Men det går även att få ett väldigt snabbt upptag via slemhinnan, nasalt eller sublingualt. Anslagstiden är alltså hur lång tid det tar mellan att du sprutar i armen tills koncentrationen av opioider ökar vid receptorerna. Och den påverkas i högsta grad av både egenskaper hos den specifika opioiden, men även till stor del egenskaper hos patienten och omständigheterna när läkemedlet ges. CNS omges till exempel av blod-hjärnbarriären. Jag skriver BBB för ”blood-brain barrier”. Kroppen är väldigt selektiv med vad som får passera här. Egentligen så är det ett tätt sammankopplat celllager. Alltså måste opioiderna diffundera genom två cellmembran. Alltså går det snabbare ju mer fettlösligt ett läkemedel är och ju mindre joniserat det är när det är löst i plasma. Takten på det här flödet avgörs ju som sagt också av koncentrationsgradienten. Och något som sänker koncentrationen i plasma är om läkemedlet är uppbundet till andra proteiner i blodet. Egenskaper hos patienten är förstås också viktiga. Dels för anslagstiden, men också för effekten och för hur lång tid det tar att skölja ut läkemedlen ur kroppen. Ålder är väldigt viktigt. Barn behöver högre dos i milligram per kilo för de har högre andel kroppsvatten och äldre människor behöver reducerade doser. Hos de äldre så kan det ta längre tid för en dos att distribueras om de har en långsammare cirkulation, men när det väl når receptorerna så är de känsligare, så samma koncentration får större effekt och fler biverkningar än vad den hade gjort hos en yngre människa. Den äldre människan har också sänkt hepatisk genomblödning och sämre njurfunktion oftast. och Jag kommer strax att visa varför det leder till att samma dos har längre duration hos den äldre patienten. Opioider doseras självklart också baserat på vikt. och Då är det viktigt att göra en uppskattning av hur stor del av vikten som är fett som är sämre genomblött än annan vävnad och därmed inte med i matchen under den initiala distributionen i kroppen. Därför doserar vi efter någonting vi kallar för idealvikt och vi räknar alltså bort fettkomponenten. Om behandlingen däremot har pågått under längre tid så kommer opioider att lagras upp i fettväv till varierande grad beroende på hur fettlösligt just det läkemedlet är. Det är också viktigt att ta hänsyn till patientens allmäntillstånd, där den kraftigt påverkade patienten givetvis ska ha mindre doser. Även om de flesta opioider är väldigt kardiovaskulärt stabila, så kan en förhållandevis för stor dos få en patient att krascha om de ligger på marginalen. Hur opioiden slår an och påverkar patienten kan också påverkas av administrationsväg. Majoriteten av opioiddoser tas som tabletter, passerar magen och tas upp via tarmen. Det första som händer är att de här läkemedlen passerar levern innan de når övriga systemcirkulationen. Det är i levern de här läkemedlen metaboliseras och det här kallas för ”First Passage effekt Hur stor andel av läkemedlet som sedan når systemcirkulationen oskatt kallar vi för dess biotillgänglighet. Den kan variera väldigt mycket. Dels mellan läkemedel, där till exempel nästan allt fentanyl skulle brytas ner och det är därför vi inte har den i oralberedning, men också mellan individer eller hos en individ från en gång till ett annat, där det kan vara väldigt oförutsägbart. Morfin till exempel kan brytas ner mellan 35 75 vilket gör att både effekt och biverkningar kan vara svåra att förutse. Vi kan också administrera opioiderna för att få en jämnare både anslagstid och duration. Om vi ger läkemedlet subkutant så kanske man undviker en koncentrationstopp som skulle få det att snurra i huvudet hos patienten, vilket de kanske tycker är obehagligt, samtidigt som en depå av läkemedlet ligger kvar under huden och sen sköljs bort av blodet över tid. Jämfört med intravenös tillförsel kanske man kan ge en liten högre dos därmed men det tar längre tid att utvärdera och det blir därmed svårare att titrera upp en dos där man uppnår smärtfrihet utan att orsaka för mycket biverkningar. Analogt med det subkutana kan man även administrera opioider som plåster, som är konstruerade för att ge en stadig ström av ett läkemedel, vilket kan vara önskvärt vid långvariga eller kraftiga, och till exempel maligna smärtor. Men då gäller det också att vara observant, för steady-state-dosen kanske är alldeles utmärkt till vardags, men kan bli på tok för hög om samma patient blir kraftigt allmänpåverkad i samband med en infektion. Det finns många andra saker som jag hade kunnat inkludera här, där enskilda läkemedel påverkas av lungorna eller den enterohepatiska cirkulationen till exempel. Men jag ska försöka behålla det här någorlunda överblickbart. Och på tal om överblick, ska jag börja rita ett diagram som förhoppningsvis förtydligar egenskaperna hos opioider. Jag använder gammalt hedligt morfin som exempel, men poängen är allmängiltig. På x-axeln har vi tid och på y-axeln har vi koncentration av opioid vid receptorerna. Och Det använder vi som ett sätt att uttrycka vilken effekt har opioiden Väl medvetna om att det säkert skiljer sig från olika delar utav CNS eller att vi inte kan mäta det. Men vi kan föreställa oss det och jag hoppas ni hänger med. Vi ger en första intravenös dos på 7,5 mg morfin. Den skjutsas runt i blodet och kommer successivt att höja koncentrationen vid till exempel myreceptorerna i hjärnstammen. 25 av blodflödet går till hjärnan och ryggmärgen, så det här går ganska fort. Men det finns ju också en koncentrationsgradient från plasma, som är fullt med morfin, till andra delar av kroppen, där det inte finns någon morfin alls, till exempel muskler och fettväv. Jämfört med CNS så är de väldigt mycket mindre genomblödda, men de är bevisligen blodförsörjda, så att över den närmaste halvtimmen så kommer de att skapa en koncentrationsgradient åt andra hållet. Vi har en redistributionsfas och opioidkoncentrationen vid våra respiratorer kommer att falla tills vi uppnår någon form av jämvikt. Parallellt med detta pågår även en process där kroppen försöker göra sig av med de kroppsfrämmande substanserna. Jag sa tidigare att det hepatiska blodflödet är viktigt och det är för att majoriteten av opioider metaboliseras till största del i levern, även om det finns undantag som jag kommer till senare. Det här ger upphov till metaboliter som för de flesta opioider till största del utsöndras via njurarna. Det här leder till att plasmakoncentrationen och därmed vid receptorkoncentrationen av opioider så sagtliga faller. Den här redistributionen, som går förhållandevis fort, och utsöndringen, som går förhållandevis långsamt, avgör tillsammans effektdurationen av en given dos, i det här exemplet, av morfin. Om vi följer den här kedjan tillbaka, så har vi alltså ett antal steg som kan ha inverkan på hur stor effekten blir av opioider. Ett flertal opioider, däribland morfin, har till exempel aktiva metaboliter. 10 av morfinet kommer till exempel att metaboliseras till en molekyl som är mer potent än den var från början. Om man då har en njursvikt eller nedsatt njurfunktion så kommer den här metaboliten att bygga upp och vi kommer att få en tilltagande effekt. Vi har redan nämnt att flödet genom levern avgör hur snabbt den kan metabolisera läkemedel. Det här kan vara sänkt dels med hög ålder, men även hos den kraftigt hypovolema patienten. Vi kan också ha tillstånd av ackumulering, det vill säga att muskler och fett redan är mättat med till exempel morfin, för att patienten redan har fått flera doser. Om vi på diagrammet befinner oss här någonstans, så är detta kanske otillräcklig grad av smärtstillning, till exempel efter kirurgi, så vi ger en ny dos men eftersom fettet och musklerna redan är mättade så blir det ingen redistribution, utan den avklingande effekten kommer att vara helt beroende på utsöndringen som därmed följer den nedre vita kurvan, fast från ett högre utgångsläge. Den här nivån ovanför det röda strecket kanske är den effekt där biverkningarna verkligen blir ett problem och vid första dosen så var vi bara upp och toucha en liten stund, men nu blir det mer utdraget. Det här kallas för Context Sensitive Half-Life. Alltså halveringstiden för en dos varierar beroende på hur mycket läkemedel man har gett tidigare. En sista aspekt som jag tänkte ta upp är att det finns stor intraindividuell variation. Dels på hur stor till exempel first passage är, dels hur olika läkemedel metaboliseras hos olika människor och dels variation exakt på vilka receptorer man har var i kroppen det sistnämnda, gör att olika människor reagerar olika på opioider och att biverkningsprofilerna skiljer sig väldigt mycket från en människa till en annan. Säger någon att de kräks av morfin, kanske man uppnår god smärtstillning med oxykodon till exempel, eller vice versa. Det är också så att receptorerna påverkas hos en individ över tid. Har de en konstant stimulering under en längre tids smärtstillning, då utvecklar man tolerans och det är på grund av en nedreglering av receptorerna. Detta innebär att man kan behöva successivt högre doser för att uppnå samma grad av smärtstillning. Det här är inte samma sak som beroende, vilket är beteendeförändringar för att få tag på en substans trots att man vet att det är skadligt. Däremot kan toleransutveckling vara en bidragande faktor till att beroende uppstår och det måste man vara medveten om när man sköter en opioidbehandling. Efter långvarig behandling kan det också uppstå ett tillstånd som kallas opioidinducerad hyperalgesi, där man blir mer känslig för smärta och det kan till och med vara så att det som tidigare hade uppfattats som lätt beröring nu faktiskt gör ont. Det är förhållandevis ovanligt, men det kan vara bra att känna till. Patienten från början av filmen då? Det är ett vanligt scenario och vi ser det ofta, både på post och på avdelningar och det illustrerar många av de fallgropar som finns när man använder opioider. I hennes fall hade hon fått upprepade doser, vilket alltså förlängde halveringstiden av varje dos och det förklarar att hon inte svarade likadant på den första jämfört med den fjärde dosen, för att det hade ackumulerats morfin i mindre genomblödda delar av kroppen. Dessutom är det inte otänkbart att en patient är hypovolem efter ett tillstånd, och det kan ibland gå obemärkt förbi, även på en operationsenhet där vi egentligen ska följa det väldigt noga, men det kanske leder till sämre genomblödning av levern och därmed långsammare metabolisering. Eftersom morfin definitivt har aktiva metaboliter och en äldre kvinna mycket väl kan ha sänkt njurfunktion, som kan ha gått över i regelrätt njursvikt under det pågående sjukdomstillståndet, så är det inte alls otänkbart att det byggs upp aktiva metaboliter. I nästa film, som ska vara en fortsättning på denna, kommer jag gå igenom lite praktiska tips om medicin medicinering med opioider och beskriva hur några av våra vanligaste preparat uppför sig.